Det är onsdag och vi har som vanligt ett program fullspäckat med spännande spaningar och insikter om allt som händer i världen just nu. Varmt välkomna till Börslunch. –14 januari står det i kalendern. Stockholmsbörsen är ner 0,2%. Några riktigt rejäla rörelser där ute som vi ska nämna i alla fall lite kort. Men dagens program bär makroekonomins stämpel. Ni ser ju nämligen Alexandra Stråberg bredvid mig tillsammans med Claes Måhlén, Länsförsäkringar respektive Handelsbanken. Fin start på året får vi väl ändå säga. Alla marknader är glada. Ja, sen kan man ju tycka att fler borde ha tagit julledigt. Liksom. Så kan jag tycka. Det har inte varit slungt i världen trots allt. Alltså geopolitiska orosmakare borde ha tagit julledigt. Ja, jag tycker det faktiskt. Så att vi andra hade fått lite lugnare. Jag håller med. Donald Trump är grinchen, får vi väl säga i så fall, om man inte är det på börsen. Claes. Nej, det är sant. Alltså, kreditspreadar tajtar, det är sprutar ut obligationer i obligationsmarknaden. Det är alla stjärnor står rätt kan man ju säga. När ska det här ta slut? Jag är domedag. Du vill ha Tottenham? Ja, precis. Jag vet exakt. 13, det är ju 2 fredag den 13 tror jag på rad. Ja, alltså saken är ju den att det ser ju faktiskt ganska bra ut inför 2026. Det är liksom tillväxtprognoser som ju är återhämtning på den här sidan Atlanten. USA ser ut att klara sig bättre än förväntat. Fed har sänkt räntan och förväntas fortsätta sänka räntan. Det är ju traditionellt sett en bra miljö för finansiella marknader. Så att alltså när Fed sänker och det är recession så är det något annat. Men det är ju ingen som spår recession i USA och det är svårt att få ihop en sån bild. Så att det är ganska svårt att måla en så här riktigt mörk bild. Donald Trump var inne i paradigm. Han var ute och sa att när det går bra så borde man sänka räntan och inte tvärtom. Centralbanken ska inte sabba festen. De ska jag tror att alla hans paradigmer innebär att man ska sänka räntan oavsett när de kommer, tänker jag. Ja. Vi ska inte stanna vid bankerna, men vi har en bild på de amerikanska bankerna. Vi tittade på den igår. Det är ändå någon slags pågående rapportsäsong. JP Morgan kom in starkt, tyckte jag det såg ut som, men sen visade det sig vara svag och backade. I eftermiddag får vi Wells Fargo, Citigroup, Bank of America och så vidare. Vi ska inte stanna vid det någonstans. Är det någonting som makrospanarna tittar efter i liksom amerikanska storbankers rapporter generellt? Nej, inte direkt. Jag tittar på makrostatistiken framför allt. Inte kreditförluster? Eller jo, men det i en annan del av cykeln eller möjligtvis i en annan typ av cykel så kan det vara intressant. Men just nu så tror jag inte det är liksom mer tongivande för hur man ska se på amerikansk ekonomi. Tur att vi har mycket nyheter. Ja, jag tror att vi har svensk ekonomi att prata om också. Vi kan ju nämna Dustin som är ner 8% idag efter att man har rapporterat omsättningen lite högre än väntat med resultatet något lägre. Nya då vdn Samuel Scott skriver att rapporten speglar en återhämtning på marknaderna men att det väntas brist på minneskomponenter framåt vilket skapar en viss osäkerhet. Vi hade ju då Jonas, vår teknikkille, uppe på redaktionen häromdagen som sa priset på ramminnen, det har gått upp hutlöst mycket och jag försökte förstå vad han pratade om men vi kopplar det till slut då till att det handlar om AI. Någon reflektion kring det här om det är någon potentiell risk eller vad ser det som? Nej, men alltså det är ju klart att det visar ju vilken enorm revolution vi är inne i och man dammsuger ramminnen bland annat på marknaden och det är klart det är lite vibbar från vad som skedde under och efter pandemin, att det var brist på komponenter och det skapade ju prisökningar inom massa områden. Så här långt så tror jag man ska tänka sig att det inte får den typen av implikationer för priser generellt. Men det absolut, det gör ett avtryck utanför AI också. Mm. Komponenter måste i alla fall, precis, lärde vi oss är en makroindikator efter pandemin. 2 saker att tillägga. Jag tycker 8% är väldigt mycket för den här rapporten som ändå andades återhämtning. Det verkar som att småbolagssegmentet, där väntar man fortfarande på en revansch och vi ska återkomma till. Ja, bara en reflektion är också att den öppnade ju faktiskt upp om jag inte missminner mig och sen så har fallet sakta men säkert tilltagit. När vi skrev det här manuset var den ner 4 och nu är den ner 8. Så att, jag vet inte vad som sägs under den här presskonferensen men det kan ju inte vara positivt då. Men allt är relativt och för Nobia, kökstillverkaren, är tillvaron ännu värre. Aktien faller 25% på nyheten om en företrädesemission som garanteras av storägaren Nordstjernan och avvecklingen av den brittiska verksamheten. Vilken soppa dessa brittiska kök har varit en ständig där i bolag specifikt till stor del att man har haft problem med Storbritannien. Men ska vi säga något kort om brittisk ekonomi och stämningen där? Ja, men det är ju en seg ekonomi kan man säga, där det ju är liksom en trend. Det är både konjunktur men det är också en trend som hela tiden tror jag, man reviderar ner i termer av hur mycket kan brittiska ekonomi växa. Och sen har man ju det här ständiga problemet med
trots svag tillväxt, arbetskraftsbrist. Och det är ju liksom en smitta från Brexit då, så att det är svårt att måla en brittisk ekonomi i särskilt ljusa färger. Politiken är intressant där också. Och jag tänker så här att om vi tänker framåt på lite längre sikt så tror jag ju att samarbetet mellan Storbritannien och resten av Europa, alltså de gamla kompisarna inom EU, kommer att öka nu när vi har det här trycket från USA och kravet på nya allianser. Och det tror jag kan vara väldigt bra. Sen stökar det till det rent politiskt där vi har ett gäng lokalval där Reform UK med Farage i spetsen kommer att få ganska stort stöd, vilket ju inte är bra för sittande regering. Vi har en till nyhetspunkt som jag inte helt missminner mig, och det är väl Bone Support. Kom med siffror igår efter stängning. Man funderade på om det var en vinstvarning eller en omvänd vinstvarning, men det var ett pressmeddelande där man visade att siffrorna var in line med estimaten. Och man kan väl tänka sig att anledningen till att man släppte siffrorna i förtid, eller det uppges i alla fall, varit att det förekommit desinformation på marknaderna. Man kom även för guidning också för 2026. Jag tror det var 36% omsättningstillväxt som man förväntade sig där. Börsen tar emot beskedet aktien upp 18% i detta nu. Vi har spekulerat på Twitter då tillsammans med en annan börslunchgäst, Viktor Riemann, att det handlar om att Bone Support ska då presentera på en hälsovårdskonferens i San Francisco idag, och att det är därför man helt enkelt kom ut med PM:et igår, så att man ska kunna prata om det här. Inte möjligen kan man tillägga väldigt blankad ifrågasatt aktie. Varför den stiger så. Därför den stiger så himla kraftigt på att vara in line. Jag har skrivit en kort artikel om att Lifco, att en blankad rapport från The Analyst i Storbritannien som ligger bakom Lifcos mystiska nedgång. Läs gärna den på efn.se. Nu ska vi sluta prata. Nu ska vi prata centralbanker. Nya Zeelands utrikesminister pratar vi inte om varje dag, men han var ute på Twitter eller X med den här bilden och skriver att centralbanken i landet borde inte lägga sig i andra länders politik. Det här för att centralbankens chef, förstås Anna Breman, skrivit under eller liksom deltagit i ett ganska spritt upprop till stöd för centralbankers beroende och Jerome Powell i USA förstås. Alltså, jag kan tycka att det här är tveksamt av flera skäl. Dels så tycker jag att liksom slå ett slag för centralbankers oberoende, det känner jag nog är ganska klokt i det här läget. Det andra som är felet är ju kommunikationen. Varför går man ut med detta på Twitter istället för att prata med personen? Så att, jag vet inte varför man känner att man behöver trycka till. Nu kanske vi känner oss lite extra sådär, extra omtanke med att det är Anna Breman som gör det här. Ja. Men hon som är så trevlig. Ja, hon som är så trevlig. Men trots allt tycker jag att det är väldigt underligt förfarande. Oavsett vad man än kan tycka om det. Ja, jag kan bara hålla med. Man vet ju inte vad det är för groll som finns där nere. Det är säkert annat som kan förklara det där, men det är ju rätt kontroversiellt att centralbanken ställer sig bakom varandras oberoende. Det har gjorts tidigare, även om det här är en väldigt speciell situation. Jag tycker det är ganska också kraftfulla uttryck i den här tweeten, att stay in her lane, och att hon då inte frågade de som borde tillfrågats. Jag tyckte det var lite obehagligt. På tal om oberoende kan man säga. Många ska om tillfråga egentligen. Då är det ju en global trend. Då ser vi ju tryck mot centralbankernas oberoende i mer än ett land, även om Nya Zeeland är litet. Ska vi säga något om det större perspektivet då, om Fed-debaclet? Marknaden verkar ju ändå inte ha brytt sig särskilt mycket. Det här Sell America som vi har läst rubriker om infriades knappast. Nej, det var ju buy gold i så fall. Och det är väl egentligen en av få saker man kan möjligtvis peka på som en reaktion. Men det är ju så här, det här är svårt för marknaden. Det är ju svårt att veta hur man ska prissätta någonting baserat på en risk för att Fed blir mindre oberoende. För det är ju fortfarande så vi pratar om risker här. Det är inte så att man har tagit över Fed, utan det är onekligen en amerikansk administration som utmanar Feds oberoende. Så långt är väl alla överens. Men om man lyckas med det och när man lyckas med det, det är ju ingen som vet. De flesta tror väl fortfarande att institutionen står pall och att de flesta i amerikanska systemet är för en oberoende centralbank, och att det tar tid också liksom att om man tänker sig att man håller på med liksom att försöka byta ut FOMC-medlemmar, så tar ju det tid. Och även om man gör det via rättslig väg så tar den processen tid. Så
Jag tycker själv det är svårt att se att man ska få in så många lojala Trump-anhängare i FOMC att man verkligen kan styra penningpolitiken under Trumps mandatperiod. Så att och jag tror marknaden tänker likadant, att det är svårt att veta vad man ska... Men jag tänker snarare att det här, när Trump dök upp under renoveringen av Federal Reserve i bygghatt och hälsade på, det var ju ett rejält hot. Och jag känner snarare, för jag bara funderar, varför drar man igång en rättsprocess så tajt in på att han faktiskt ska avgå? Det är ju trots allt i maj, och nu pratade ju nu minns jag tyvärr inte namnet, men en republikansk ledamot sa ju att jag tänker inte rösta om en ny ledamot förrän det här är utrett. Och det betyder ju att Trump får en motsatt effekt, det vill säga att hela processen förhalas. Så jag bara tänker, det måste vara någon personlig hämnd mot en fiende att han drar igång det här nu. Jag tänker att man ska börja ifrågasätta personer av olika anledningar då, som sitter i direktionen, och att det är därför han drar igång det här. Att liksom, personligt vendetta, absolut, men också att liksom, någonstans inte ifrågasätta oberoendet, men ifrågasätta förtroendet för de här ledamöterna. Ja, men absolut. Jag tror att det finns massor med skäl till detta. Och jag tycker man ska ta det som ett reellt hot mot oberoendet. Det är bara att han kör med olika strategier mot olika ledamöter. Liksom korruption åt ena hållet eller anklagelser. Och sen det här med byggmaterialkostnader etc. då åt Powell. Lite som ett krogslagsmål. Man svingar med det tillhygge som finns att tillgå. Ja, och åt lite olika håll. Vilt. Hur ofta slåss du på krogen? Inte tillräckligt. Men jag tror att liksom, man försöker ta Gabriel semla. Då kan det gå väl till. Ja. Men det är svårt, och det är svårt att veta vad man ska göra av det här. Det är klart att jag tror att lite som Brexit då, att de kanske mest allvarliga konsekvenserna, de är långsiktiga, och det är liksom ingenting som marknaden typiskt är bra på att prissätta, utan man brukar liksom bortse från det eftersom man inte har någonting konkret som gäller för vare sig nästa kvartal eller kanske närmaste året. En avslutande reflektion skulle kunna vara att motreaktionen visar sig att institutionens integritet har stärkts snarare än försvagats utav hela debaclet. Vi får hoppas på det. Och man kan ju säga att hela 2025 då, som ju onekligen var ett ovanligt år, inte minst med tanke på amerikanska administrationen, blev ju till slut ganska bra, inte minst då för börsen och även för amerikansk ekonomi, för global ekonomi också bättre än förväntat. Så att det blev lite grann ett test på när man får väldigt oväntad och kontroversiell politik, så visar det sig ändå, i alla fall på kort sikt, att det inte behöver få så stora konsekvenser. Lite grann som på kort sikt var inte Brexit någon katastrof för Storbritannien. Men på längre sikt har det visat sig vara ganska allvarligt. Kort mening om den amerikanska ekonomins hälsa? Nej, men alltså det går ganska bra. Det går ju bättre än vad man hade trott. Det blir väl en sån här lite mjukare, kanske alltså dämpad arbetsmarknadsstatistik, men ändå, alltså det kommer gå bra, och tillsammans med den här The Big Beautiful Bill och skattesänkningar etc. Och jag tror att alltså alla de här sakerna vi pratar om med Fed och även utomlandsaktiviteter, så tror jag det är ett symptom på när det går dåligt hemma. Jag tror att amerikansk ekonomi är Trumps akilleshäl. Han kommer aldrig tillåta att det går dåligt, och då kommer han göra precis vad som helst för att det ska gå bra. Och problemet är att det är så, eftersom nu är det ju det höga kostnadsläget då, som ju amerikanska väljare är mest missnöjda med, och den är ju svårast att lösa. Det är lättare att säga att vi satsar på den här industrin eller subventionerar sig eller så. Man får ner det kostnadstrycket. Det är ju ingenting som ligger i presidentens makt. Vi har ett tryck. Vi har 5 minuter kvar av programmet och vi har 3 bilder och 2 filmer att titta på. Så det kommer bli tajt. Nästa fråga var den svenska ekonomin efter USAs ekonomi, och jag sa till dig innan sändningen att jag vill ha bevis på att den svenska konsumenten faktiskt återhämtar sig, för vi har hört att den ska det så himla många gånger. Finns det några sådana? Alltså, ja, det tycker jag att det finns. Så dels har vi konsumentförtroendet, där vi ser att det har liksom gått uppåt och tickat uppåt hela tiden. Sen tycker jag att vi får tänka så här rent. Nu har vi fått enorma ekonomiska paket från alla håll. Det är ganska maxat. Och nu kommer konsumenterna få en tjockare plånbok. Så att det här kommer att gå bättre.
Jag tycker det fortfarande låter mer förhoppning än bevis. Men här har du ju då bevis, den bilden visar ju då tillväxttakten som ju faktiskt nu är över det historiska snittet för hushållskonsumtion. Den här siffran fick vi i morse. Och den gäller för november då, så att det är lite gammal statistik, men som Alexandra är inne på, så har vi ju Consumer Conference som ju också pekar på att det borde bli bättre, och vi har ju den här medvetenheten från finanspolitiken. Om man vill liksom vända på myntet eller så har man ju den här andra bilden med hur det ser ut relativt trend, för den ser ju faktiskt ganska anmärkningsvärd ut. Vi har ju liksom en trend som här är dragen då från 2000 till 2019, alltså före pandemin, för sen har vi det här enorma tappet och sen var vi nästan tillbaka på trenden innan vi fick inflationskrisen och räntehöjningarna. Det är ju långt tillbaka till den trenden som vi hade före pandemin, så att på det sättet kan man säga att det är ju, om det är upp till bevis så är vi inte där, men tillväxttakten ser ju bra ut. Och köpkraften ökar. Och det är ju kanske det absolut viktigaste. Det vill säga att löneökningen är högre än inflationen. Det gör stor skillnad. Jag vet inte vem som sa det, nu kommer jag inte ihåg, men om det var i måndags vi pratade om det, men att vi behöver se rubriker om att nu mår ekonomin bra igen, nu mår hushållen bra igen, för att vi väl ska börja att helt enkelt konsumera, vi ska börja köpa bostäderna igen och vi ska börja renovera och alla de här sakerna. Att vi inte är riktigt där än, men vi kanske är på väg, men det kan ta ett tag innan man verkligen börjar konsumera ordentligt. Några tankar? Jag tror att det är ett problem är här att vi kanske speglar oss i åren 2018-2019 när vi hade nollränta eller negativ ränta och ingenting kostade någonting och alla hade väldigt mycket pengar. Den miljön, det var ju inte normalt. Så att den kommer vi inte tillbaka till inom överskådlig tid. Så att om man förväntar sig det, då är det upplagt för besvikelse. Besvikelse har vi också på börsen. Sista bilden för dagen visar konsumentförtroende och segmentet eller konsumentrelaterade aktier där vi har en liten avvikelse. Ja, och det är inte konsumentförtroende utan det är faktiskt konsumtionsindikatorn då, så det är faktiskt konsumtion. Det där är ju intressant jag tog med den för att det är ändå börslunch vi är med i. Jag är inte expert på de här aktierna, men vad är det som händer här? Delvis är det ju lite äpplen och päron för att bolag som är noterade på nordiska börser, inklusive Stockholmsbörsen, säljer ju inte bara till svenska konsumenter och framförallt kanske inte till svenska konsumenter. Men inte desto mindre så är det ju så att det finns ju den här pressen som jag tror liksom röda tråden i Kina. Att man är under press för att det är kinesiska bolag flyttar fram positionerna och de gör det kanske ännu mer när de inte kan exportera till USA och det är kännbart för marginalpress in i nordiska konsumentrelaterade bolag. Lex Husqvarna tänker jag. Jag tycker vi borde göra ett helt börslunch om the dupe economy. Alltså det här nya med att vi alla köper kopiorna istället för det originella. Ja, och det där är ju ett tema för 2026. Det är inte ett nytt tema, men liksom, nu ser vi det möjligtvis tydligare och det är också någonting som handlar om inflation. Vad blir det prispress av det och sådär. Så att det to be continued. Hörrni, vi ska riva av ett klipp. Vi har en stor intervju med Christer Gardell på efn.se som ni borde se i sin helhet. Men här kommer lite bubbelspaningar från nämnde finansman. Som investerare ska man nog fundera igenom hur mycket risk har jag för permanent kapitalförstörelse. Och sen ska man nog fundera igenom det. För jag tror inte de här bubblorna kan leva vidare. Jag tror när vi träffas här nästa år, samma tid, så tror jag nog, jag är nästan beredd att sätta skjortan på att åtminstone 2 av de här bubblorna har försvunnit. Vilka är mest sannolika, tror du? Jag tror faktiskt Bitcoin kommer ryka i år. Och sen bara för att jag ska börja tro på marknaden igen så hoppas jag att Tesla försvinner. Det var 2 av de många bubblorna då som Christer Gardell verkar spå. Det blir spännande att se om han blir av med skjortan eller inte. Några bubbelspaningar eller tror du att liksom generellt är 2026 ett år vi kommer se bubblor spricka eller har vi ens bubblor? Alltså, och det är frågan, har vi övervärderade bolag? Ja. Trendmässigt är det rätt om man tänker på hela den här AI-bubblan då, liksom, till exempel. Då är det klart att det är framtiden, eller det är inget konstigt med det. Sen så tror jag så här, några bubblor som jag tänker så här, en bubbla tror jag är att bostadsmarknaden kan gå bättre än vad vi tror.
Den andra bubblan, jag tror att kronan kan bli starkare än vad vi tror. Om vi ska försöka avsluta på något optimistiskt sätt. Bubbla till bubblare? Eller vad ska jag säga? Ja, lite så kanske. Så att, jag menar, tittar vi på risksegmentet så är det klart att det finns ingen gräns för hur många risker vi har för den här ekonomiska festen och att den blir av. Liksom. Men om vi ska vara hoppfulla, så tänk om det faktiskt går ännu lite bättre än vad vi tror. Det skulle vara härligt för 2026. Första gången på länge känns det som. Den köper vi. Claes? Nej, men det är klart att vissa AI-värderingar inte kommer materialiseras. Men det typiska är ju att vissa bolag är felvärderade för man vet det är svårt att pricka vinnare. Och sen kommer ändå tekniken som Alexander är inne på liksom gör ett stort avtryck för realekonomin. Det som inte är prisat den här gången kan man säga, om man ska också avsluta på lite mer positivt, det är ju det att vi har inte prisat alla potentiellt positiva effekter som de flesta ändå är ensamma kommer skölja över ekonomin. Det ligger inte prisat för alla andra bolag. Jag kommer ihåg när du var med här i Makroråd för inte så länge sedan. Du hade en väldigt specifik uträkning på AI-temat. Vi ska inte dra den här, men jag kan rekommendera. Ja, men alltså det är klart att man kan säga så här utan att dra det, för att det ligger ju såklart väldigt mycket förväntningar. För att men det var inte så mycket? Nej, det är inte så. Alltså vi pratar liksom då om kanske så här, under 0,5% produktivitetstillväxt mer per år under 10 år. Det är inte så lite som det låter, för att det får effekt. Men det är egentligen för att de här bolagen som har investerat så mycket i AI, de får ju än så länge inte betalt för det. Nej. Och de måste ju någonstans liksom få någon annan att betala notan. Och för att man ska betala notan så måste man ju tjäna på det. Om vi tänker att bolag ska göra det så är det produktivitet de vill ha. Men det är ju rimligt att den kommer skördas. Sen är det liksom en timingfråga och vem som kommer också få till slut tjäna pengar på det. Det är ju det omöjliga, och på det sättet har ju Gardell rätt att vissa kommer ju drabbas av det. Det brukar ju oftast, det behöver i alla fall inte ha stora realekonomiska konsekvenser. Nu hann vi inte, vi hade tänkt prata om Venezuela, Grönland och Iran. Det hinner vi inte, och det kanske är lika bra, för det är så trevligt att avsluta i den här optimistiska och filosofiska andan. Däremot är vi tillbaka igen i morgon 11:45 precis som vanligt. Häng med oss då. Tack för oss. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.